Öppna Skybar i Hudiksvall. Skybar har öppnat på Möljen i Hudiksvall. Visst är det sant? Det är stängt nu. Ja. Det hade man ju aldrig kunnat tro. Denna otroliga Skybar som låg på våning 2. Jag tror jag skojar. Den låg på riktigt på våning 2. Skybar alla Hudiksvall. Mitt på Möljen. Det är den enda Skybar jag har stått i mitt liv. Det har stått med drinken i handen och kunnat kolla rakt in i ögonen på dem i trottoaren. Skål! Han bara, är det bra där eller? Uppe på Skybar. Vad bra där va? Han bara, jag kan inte svara på det. Om du flyttar dig så kan jag se dig med ingenting. Nej, fy fan. Ja, men välkomna hit, Hudik.